Hej, jag vill sjunga en psalm för dig idag, eller med dig. Om du vill sjunga med är det nummer 204 i psalmboken. Jag tycker den passar så väldigt bra nu, både med pandemi och allt i världen. Med att det är vinter, att man längtar efter liv. Kornet har sin vila djupt i frusen jord. Är ej dött det väckes av ditt skaparord. Kärlek från Gud, åt allting ger du liv. Kärlek med ditt ljus, kom, kom och hos oss förbli. Han blev hängd på korset, i en grav lagd ner. Ingen enda väntar möta honom mer. Kärleken når långt bortom död och grav. Kärlek med ditt ljus, kom, kom och dröj hos oss kvar. Han var vetekornet, låg i jordens djup. Han stod upp en påskdag, lever bland oss nu. Aldrig en sol har lyst så stark och klar. Kärlek med ditt ljus, kom, kom och dröj hos oss kvar. Väntande på värme, vila rot och frö. Vet att våren kommer, varje träd och ört. Brister i blom, vid sin bestämda tid. Kärlek med ditt ljus, kom, kom och hos oss förbli. Söndagen efter nyår, då får vi höra om Guds hus. Och där är vi ju nu, vi är i Guds hus. Och det är huset som är riktat mot öster och mot Guds framtid. På den här söndagen då får man höra andra väldigt välkända bibeltexter om Samuel som växer upp och bor i Guds hus. Och han får höra Gud tala till honom om natten. Och han får svara, tala Herre, din tjänare hör. Och så får vi också höra om Jesus som kommer till templet som 12-åring. Och Josef och Maria, de letar efter honom överallt. Men de hittar honom till slut i templet. Och då säger han till dem att, förstår ni inte att jag måste vara här i min faders hus? Så det som en sak som förenar Samuel och Jesusbarnet är att de har ett hem i Guds hus. Och det är väldigt gott om det får vara så att Guds hus också är vårt hus. Kanske lite som ett finrum, men ett finrum där man får vara sig själv. Det är viktigt att vi har någon plats där det finns plats för det heliga. Och för saker som har speciell tyngd i livet. Annars så blir det... Det som vi inte har någon plats för, det blir lätt att det inte kommer med på något sätt. Man får avsätta en tid, man får avsätta en plats och man får komma hit. Så får Gud också plats i våra liv. Sen har man förstås också en kyrka i sitt hjärta på något sätt. Man kan möta Gud och vara med Gud var man än är. Men det är också lite så. Det går ganska bra. Om man inte har ett sovrum så går det ju alltid att sova på soffan. Man kan till och med sova, man kan sova i hallen också. Men det är inte riktigt lika bra. Det är fint att få ha ett heligt rum så att det heliga får ordentligt med plats i livet. Så det är viktigt att Guds hus också är vårt hus, vårt hem. Det är också viktigt att det verkligen är Guds hus. Att det
en plats där vi får möta Gud, där Gud kanske talar till oss på något sätt, lite som han gjorde till Samuel. Jag vill dig något. Jag vill dig väl och jag vill något med dig i ditt liv. Psaltaren 121. Jag ser upp emot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt. Han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt.